I september 2024 så åkte jag runt 4 veckor i Norden. Och i de första 2 filmerna så besökte jag Finland och Nordnorge med bland annat Nordkap. Har ni inte sett dem så titta gärna på dem, jag lägger länkar i beskrivningen. Efter att åkt ner tidigt på morgonen och ställt mig i kö på färjan från Sommarøy över till Senja så var jag full av förväntningar. Jag har ju varit ett antal gånger vid Lofoten och jag är väldigt förtjust i Lofoten. Men Senja har jag aldrig besökt. Och många säger ju att Senja ska vara lika fint som Lofoten men inte så mycket folk och lite lugnare. Så att det är med höga förväntningar jag kör ombord på färjan över till Senja. Efter att ha åkt på färjan från Sommarøy så kom jag fram till Botenhamn på Senja och bestämde mig efter det att ta en liten avstickare ner till en liten fiskeby som heter Husøy. Vägen ner till Husøy var ganska krokig och smal och bland annat så åker man igenom den här smala tunneln där man bara får plats med en bil i bredd. Så att blir det möte så får man stanna vid någon av mötesplatserna inne i tunneln. Jag fortsatte ner till Husøy. Det är en vacker utsikt över själva Husøy när man åker ner dit, men själva samhället Husøy hoppar jag faktiskt över. Jag kom fram till en parkering som var avgiftsbelagd och sen var det väldigt trångt över till själva samhället och det var ingenting som lockade så mycket, så att jag tog faktiskt samma väg tillbaks igen efter ett väldigt kort stopp där nere. Efter en avstickare till Husøy så fortsatte jag mot det lilla samhället Mefjordvær. Där finns det en fin utsiktspunkt som heter Knuten som jag tänkte vandra upp till. Så att jag hittade en parkering som låg precis bredvid vägen upp dit och där kunde man även stå över natten, så att jag betalade en mindre avgift och parkerade där. Jag påbörjade sen, efter att gått en promenad i samhället, en vandring upp mot Knuten. Men det var en väldigt dåligt skyltad stig. Det var väldigt brant. Den gick över flera konstiga klippor. Så att halvvägs upp gav jag faktiskt upp. Jag fick ändå en fin utsikt över viken, men bestämde mig för att vända tillbaks till husbilen. Senare när jag tittade lite noggrannare på kartan så var det inte så konstigt. Jag hade utgått från fel parkering och därmed fel sida för vandring upp på Knuten. Men det var ändå en fin parkering som jag stod på, så att jag fick nöja med utsikten över havet från parkeringen och njuta av en natt vid Mefjordvær. När jag vaknade dagen efter så smattrade regnet mot taket och
vädret såg väl inte jättebra ut. Jag åkte vidare och stannade vid en strand som heter Ersfjordstranden, som ska vara en av de mer berömda på Senja. Och visst var den vacker, men den kommer ju inte i närheten av de fantastiska stränderna på Lofoten som jag upplevt tidigare. Efter att tillbringa drygt en timme vid Ersfjordstranden så åkte jag vidare till nästa ställe som är en rastplats som heter Tungenäset. Där har man gjort väldigt fina promenadvägar så man kan gå ut på klipporna och beundra utsikten. Tyvärr hade vädret börjat slå om rätt rejält igen och det regnade ganska kraftigt och blåste ordentligt. Men jag tillbringade i alla fall en timme lite drygt där och gick runt på klipporna och beundrade utsikten trots vädret. Jag fortsatte vidare söderut och gjorde ett stopp vid Bergsbotten som är ytterligare en fint iordninggjord rastplats. Där har man en ganska spektakulär plattform med utsikt över viken som erbjöd en fantastiskt fin utsikt. Jag fortsatte vidare söderut på Senja. Det var ganska krokiga vägar som gick genom bergen och regnet fortsatte och sikten var ganska dålig. Men jag hoppas ändå att det kanske skulle bli ett litet uppehåll och nästa stopp som jag planerar är ett litet samhälle som heter Hamn där man ska kunna ta en vandring ut till en vacker fyr som ligger ute på klipporna. Jag tog en liten promenad och en klättertur upp till fyren utanför Hamn på Senja. Beskrivningen säger att det är en lätt gång, en stig dit. Tipset, lita aldrig på en norrman som har gjort en beskrivning. Det är blött, halkigt och en hel del klättrande. Men vackert var det och nu ska jag snubbla mig tillbaka igen. Efter att ha tillbringat
2 ganska regniga dagar på Senja så hittade jag en camping, en nygjord camping som ligger i ett samhälle som heter Torsken. Kanske inte jättecharmigt, en stor asfalterad plan, men läget var bra. Det är bara 20 minuter, en halvtimme till färjan i morgonbitti som går över till Andöja. Färjan från Senja över till Andenäs på Andöja går bara 2 gånger per dag, klockan 11 och klockan 7. Så att jag åkte ner tidigt, redan klockan 7 var jag nere på kajen. Det här var för övrigt näst sista veckan som den går den här säsongen överhuvudtaget. När jag kom ner var det tomt, så jag började fundera med att jag läst fel. Men väldigt snart fylldes på med massor av bilar och lastbilar. Och även här var det flera stycken som inte kom med färjan och som blev kvar på kajen. Vädret hade blivit ännu sämre. Det blåste ordentligt och regnade ihållande. Färjan i sig var en riktigt gammal trotjänare som definitivt har sett sina bästa dagar. Så att det blev en spännande överfart där det gungade och blåste rejält. Så vad tycker jag nu om Senja efter att tillbringat 2 dagar här? Vädret var väl tyvärr inte det bästa, men visst är Senja vackert. Men det gav inte mig i alla fall i närheten av samma magi och upplevelse som jag upplever på Lofoten. Framförallt de otroliga stränderna på Lofoten. Men visst ska man besöka Senja, men jag tycker absolut inte att man ska välja bort Lofoten för Senja. Utan det bästa är naturligtvis att besöka båda. Väl över på Andöja så tog jag turistvägen från Andenäs och som går söderut mot Lofoten. Där man bland annat passerar de uppskjutningsramper man håller på att bygga för att skjuta upp satelliter. Vädret blev sämre och sämre och det regnade ihållande och blåste storm ute. Vid ett tillfälle så blåste det till och med så mycket så att jag var tvungen att parkera bilen en halvtimme då det inte gick att köra vidare på grund av blåsten. Så att det blev inte många tillfällen att gå ut och njuta så mycket, utan jag fick fortsätta vidare söderut. Senare så hittade jag en liten småbåtshamn vid ett samhälle som hette Maurnäs där jag kunde parkera för natten. Eftersom väderprognosen såg allt dystrare ut så bestämde jag mig faktiskt för att hoppa över det mesta av Lofoten den här gången. Och jag styrde istället vidare mot färjan från Lödingen till Bognäs, som jag även åkte i vintras när jag var till Lofoten. Överfarten var rejält stormig och vid flera tillfällen så slog vågorna högt över färjan och jag var glad att jag tog den här turen som var en av de kortare färjeöverfarterna. Efter att kört i land så fortsatte jag söderut på E6 i spöregn. Och efter ett tag så tog jag ett stopp för lunch, men då hade dieselvärmaren lagt av i husbilen. Efter 1 till 2 timmars felsökande fick jag till slut igång den och kunde köra vidare.
Den här sträckan på E6 har en mängd gamla tunnlar som är både mörka och trånga. Och det är även väldigt mycket tung lastbilstrafik på sträckan. Mitt i en sån gammal tunnel så tog det stopp. Och då var det 2 lastbilar som hade fastnat när de skulle mötas i tunneln. Och den ena satt dessutom fastkilad i taket på tunneln. Efter ett tag kom de loss och den mötande bilen var då tvungen att svänga ut från bergväggen. Och vi mötande bilar fick hålla så långt åt höger som det bara gick. Jag insåg att ena backspegeln skulle vikas in och bli sönderskrapad, men det var inte så mycket att välja på, så att jag kom i alla fall vidare. Men efter ett kort tag så var det ett hjärtskärande, krasande ljud från ovansidan på husbilen. Jag fick stanna på första ställe som det var möjligt efter tunneln och var inställd på att både taket och sidan på husbilen var förstörd. Jag klev ur husbilen med bultande hjärta och kunde konstatera att som tur var så var det bara markisen som hade skrapat i då min husbil är ganska hög. Så att jag hade tur ändå, men det kunde ha slutat med en riktig katastrof. Jag körde vidare i spöregnet och bestämde mig för att stanna över natten på en camping vid Saltstraumen som är världens starkaste tidvattenström. Jag tog en promenad högst upp på bron där man kan beundra de strömmar som bildas när tidvattnet vänder. Det är ett fantastiskt skådespel att se. Men högst upp på bron så började det naturligtvis regna igen, så att jag vände tillbaks till husbilen och kröp återigen dyngsur in och torkade upp. Efter Saltstraumen så fortsatte jag dagen efter på turistvägen längs Helgelandskusten. Det är den längsta av de norska turistvägarna och innehåller en mängd färjor, så den tar även väldigt lång tid att åka. Men den ska vara väldigt vacker. Jag har inte åkt den förut så jag var väldigt nyfiken. Tyvärr fortsatte regnet och jag hade inte vädergudarna med mig. Mitt första stopp blev 2 konstverk som är gjorda mitt uppe på fjället. Man når dem efter en kortare vandring från parkeringsplatsen och det kallas den bortglömda staden, som är som ruiner i grekisk stil, och sen det thailändska huset där man kan övernatta eller meditera är det tänkt. Men klart annorlunda men vackert på sitt sätt, även om det fortsatte blåsa och regna rejält. Jag fortsatte sen till Storvika som säkert är fantastiskt fint i bättre väder. När jag klev ur bilen här så blåste det så att jag höll på att ramla omkull och knappt kunde stänga bildörrarna. Men jag fick en glimt av det i alla fall. Efter ett tag passerade jag Svartisen som är en av Norges mest imponerande glaciärer.
tyvärr så gick det inte att se så mycket och ta en utflykt dit var inte att tänka på. Så att jag fortsatte vidare sen och efter 2 färjor kom jag till slut fram till ett ställe som heter Kvina där jag övernattade. Men som ni ser så var vädret i alla fall stabilt. Blåst och regn och kallt. Dagen efter fortsatte jag och även om det inte sken upp så var det i alla fall uppehåll en kort stund så att jag gjorde ett besök vid Grönsvik kustfort. Det är en gammal försvarsanläggning från andra världskriget som tyskarna byggde för att kontrollera kusten. Det var en del av Atlantvallen som var en massiv försvarslinje som sträcktes från Norge ända ner till Spanien. Imponerande på sitt sätt, men känns lite märkligt att det här vackra området en gång var en del av kriget. Så att efter gått runt där några timmar och beundrat utsikten och de gamla anläggningarna så hann jag precis sätta mig i bilen när det började vröka ner igen. Att köra bil i Norge är fullt av olika upplevelser, bland annat alla dessa djur på vägen, vissa mer envisa än andra. Som till exempel den här kon. Så att efter att väntat ut den ett bra tag utan att det händer någonting så var det bara att runda den. Det var ingen tvekan om vem som bestämde här. Helgelandskusten är fyllt av färjeöverfarter och det gäller att ha lite tur när man kommer. I det här fallet så missade jag precis en färja, vilket innebar att det var bara att snällt vänta 2,5 timmar på nästa färja. Efter att ha kört av färjan i Levang så bestämde jag mig för att åka ner på en liten oskyltad väg som jag hade läst om där man skulle ha en fin utsikt över Helgelandsbron. Det var mer en stig, men visst var det en fantastisk utsikt över den magnifika bron. Efter det så fortsatte jag över bron och vidare till ett litet samhälle som heter Sannässjön, där jag parkerade vid småbåtshamnen för natten. Dagen efter var tanken att göra en utflykt till bergskedjan De 7 systrarna. Men den var helt täckt i regn så att jag hoppade över det och åkte vidare direkt till färjan istället. Jag kom dit och då var det 2 timmar kvar till färjan gick, då det var vinterturlista. Och trots att jag var där så tidigt så var det bara 3 bilar efter mig och sen var den färjan full. På vägen ut sken det upp och man kunde få en glimt av de 7 systrarna, även om de 7 bergstopparna var dolt bakom molnen.
När man kom fram med den här färjan så hade man 17 kilometer köra till nästa färja och man hade 25 minuter på sig, så det skulle vara gott om tid. Men den här färjan blev försenad då de var tvungna att stanna vid 3 mindre hamnar och släppa av bilar på vägen. Så att väl i land var det bara att köra så mycket det bara gick, och när jag körde på så var det 3 minuter och sen avgick den, och det var en mängd bilar som blev kvar på kajen som fick vänta 3 timmar på nästa färja. Den här dagen har mest gått åt till att vänta på färjor och åka färjor. Men till slut kom jag fram till Torghatten där jag parkerar för natten. Utsikt över havet framåt, och bakom mig ligger det berömda Torghatten med det stora hålet genom berget. Så att nu hoppas på lite tur med vädret imorgon så att jag kan ta en vandring upp och genom det berömda hålet. Så där är jag på väg upp mot Torghatten. Fantastiskt fint byggt med trappsteg som är byggt av kärpor. Men det fråntar ju inte faktum att det är en ganska bra stigning. Så andfådd blir man, men jag hoppas det är värt det när jag kommer upp. Även om det inte var fantastiskt väder så hade jag i alla fall tur så att det var uppehåll nästan hela vandringen. Jag vandrade upp till det stora hålet som är 35 meter högt, 160 meter långt och 20 meter brett. Och man vandrar, det är totalt 1001 trappsteg. Otroligt imponerande, och utsikten när man kommer upp och tittar ut genom hålet på andra sidan är helt magisk. Men visst, det är en hel del klättringar på rangliga stegar och många trappsteg och halt. Man kan gå upp genom hålet på ena sidan och sen går man genom det stora hålet och sen ner, och sen kan man gå runt hela berget och så går man en sträcka på 4 kilometer totalt. Så att jag gjorde det och njöt av fantastisk utsikt. Är ni i närheten så ska ni definitivt besöka Torghatten. Det är en helt otrolig upplevelse. Det här kortet är taget på 3 mils avstånd, och då ser man hur gigantiskt stort det här hålet är genom Torghatten. Och man kan ju förstå varför det har fått sitt namn, eftersom hela berget ser ut som en hatt. Nu var det dags för den 6:e och sista färjan längs Helgelandskusten. Men på vägen dit så stannar jag vid Sundshopen, som är en fantastiskt vacker bräckt sjö med blandat salt och sötvatten. Och det var nästan vindstilla så vattnet låg spegelblankt. Och sen för en gångs skull så var det någorlunda väder så man kunde faktiskt gå ut på däck på färjan och beundra utsikten.
senare på dagen, sent på eftermiddagen, så hittade jag av en slump den här campingen som heter Kjell Eidet Camping. Och det är nog en av de absolut vackraste campingar som jag någonsin har stått på. Fantastisk utsikt och i jättefint läge. Så att det blir min sista natt här på Helgelandskusten och imorgon fortsätter jag tillbaks till Sverige. Men det blir nästa film, så se till att prenumerera på kanalen och följ med på sista delen i höstäventyret.